Hej och god morgon allihopa. Jag gick upp för 5 minuter sedan, så jag är helt nyvaken så att säga. För jag känner mig lite sömnig. Men idag är det i alla fall dags för en ny vlogg. Och som ni ser så är jag själv just nu. Och det beror på att Anna, hon opererade ut en visdomstand häromdagen. Så hon är lite halvt sjukskriven nu i veckan, för hon får inte anstränga sig. Men jag får se, hon kanske kommer dit lite senare ändå. Men hon får i alla fall inte rida eller något sånt där. Hon har skrivit mer på bloggen, så ni får jättegärna spana in det inlägget som jag har länkat i beskrivningen, så förstår ni lite mer vad hon har gjort och hur vi menar och sådär. Men idag så är i alla fall planen att jag ska hoppträna Boppen ikväll. Anna skulle hoppträna Fokus, men hon fick ju ställa in det då på grund av sin tand. Och sen så är planen att jag i alla fall ska rida Bella. Jag får se lite mer, jag behöver ju jobba också. Så jag får ju ta och prioritera lite det som jag själv hinner. Men det blir en liten spontan vlogg i alla fall där ni får hänga med mig. Och det jag ska göra nu är att jag ska käka min första frukost. För jag ska till gymmet alldeles strax. Och innan jag drar till gymmet brukar jag alltid äta en banan och en proteinshake innan jag drar och tränar. Shake, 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 shake. Det här är då vad min pre-gym breakfast innehåller. Havredryck, veganskt proteinpulver med chokladsmak och en banan. Och jag och Anna tränar ju väldigt mycket. Vi startar våra dagar i princip varje dag på gymmet. Så då är det viktigt att man får i sig både ordentligt med protein i form av proteinpulvret. Och sen så gillar jag också att äta en banan, så man får i sig lite kolhydrater. För jag upplever att jag orkar mer på gymmet då än om jag till exempel hade tränat på tom mage eller med bara proteinpulver. Så det är viktigt att man får i sig alla näringsämnen som man behöver helt enkelt. Och för er som letar efter ett veganskt proteinpulver så kan jag rekommendera det här från Better You. För det är väldigt fräscht tycker jag. Jag har provat något annat veganskt proteinpulver och proteinpulver överlag. Och då vet jag att det blir typ tjockt, nästan som en smoothie. Det här blir lite mer som, ja men O'boy eller någon sån här mjölkaktig dryck. Och det går väldigt enkelt att få i sig och funkar bra att äta tillsammans med typ mackor och sådär. Så jag gillar det väldigt mycket. Och jag tänkte dra till gymmet snart och köra ett överkroppspass. För det är dags för det idag. Och jag tänker att ifall det inte är några folk där så kan jag filma ett par övningar som jag brukar göra. Annars struntar jag i det, för jag vill respektera de andra på gymmet helt enkelt. Så vi får se ifall det blir film på gymmet eller inte. Nu ska jag köra lite bred rodd, vilket är jättebra för ryggen att träna upp som ryttare. Och när jag sitter här på så tänker jag att jag ska sitta så rakt som ryggen är möjligt. Tänker mig nästan att jag sitter som på en häst. Så att jag har en stabil core hela tiden. Och sen när jag börjar själva rodden, att det liksom bara är mina armar som ska röra mig. Så att jag behåller min core och min rygg så stabil som möjligt hela tiden. Så ta hellre en lite lägre vikt om ni inte orkar detta. Nu kanske man inte riktigt ser mitt face, men nu ska jag träna axlar. Jag brukar börja först med en ryggövning och sen gör jag en axelövning. Står jag bara här, håller min mage och core spänd. Bara rör stången upp och ner. Försöker vara så still som möjligt med allting, även här förutom mina armar. Och nu blir det istället en ryggövning. Tar väldigt bra i hela ryggen. Även lite längre ner och på sidorna. Försöker hålla så rak rygg som möjligt så att jag inte varken svankar eller blir som det här. Stabil core som vanligt. Nu är jag hemma från gymmet och ska strax in och käka min post-gym breakfast. Och innan det så ska jag ta in Tago och Boppen, för idag kommer deras hovslagare Isabelle och ska sko dem. Så jag tänkte ta in dem så att de är redo för henne. Och självklart så har Bella tagit av sin flughuva i nät. Var är den?
Du är en vattens lilla skittjej. Ja. Men du har på din älskling, du är den redigaste killen som finns i hela världen, gör det du. Nu är vi på väg hemåt och det gick faktiskt riktigt bra idag. Hon var lite spänd till en början, men sen så slappnade hon av mer i slutet. Och nu kommer vi till det värsta, vi blev jagade av bromsar hela vägen hem. Alltså jag kan säga att det var full fart i traven och trots det så hängde bromsarna med. De som tror att bromsar är långsamma har ju fått det om bakfoten, kan man ju lugnt säga. Vidrigaste insekterna någonsin förutom getingar. Och ni som följer oss vet ju om att jag har en riktig fobi för både bromsar och getingar. Bromsar börjar bli bättre dock. Jag har börjat bli lite härdad. Men inte kul alltså. Idag fyller Fokus 10 år. Och jag tänkte överraska honom med lite morötter. Där står lilla sötnosen. Älskling, det var så god. Hur ser din flughuva ut? Den är inte hel. Nej, men vi har beställt ny till honom. Vi ska ta den. Ja, 10 år. Är det så stor pojke nu? Världens godaste lilla kille. Och vi firar 10-årsdagen med lite semester. Ingen annan häst är i närheten som tur är. Så nöjd man kan vara nu. Så där då har jag kommit in och har lite lunchpaus och idag blir det örtmarinerad tofu, potatis, sallad och min egengjorda skagenröra. Och jag kan länka till bloggen för där har jag lagt upp recept på vegansk skagenröra som är så sjukt gott. Så nu är jag superhungrig så det ska bli nice att äta lite. Hej, är ni klara nu? Är ni redo att gå ut i hagen? Har ni varit duktiga som vanligt? Och du har hållit din favoritkille sällskap. Det är snällt av dig. Nu har jag slagit mig ner i soffan och ska Netflixa och äta en tidig middag innan jag drar iväg på träning. För jag tycker det är nice att ha ätit innan så man inte behöver vara hungrig. Och plus att även om jag tränar vid 6 så kommer man ändå hem relativt sent. Så då känner jag att jag orkar inte stå och laga mat då. Idag lagade jag en kikärtsgryta med tomatbas. Och sen har jag faktiskt, ja vad blir det, 4 olika sorters lökar i. Gulök, rödlök, vitlök och gräslök. För att jag hade kvar gräslök och jag hatar att slänga mat ur både min egen snålhetssynpunkt och miljöaspekt. Så jag brukar alltid använda upp allting. Och det blev väldigt gott. Så det ska bli nice att hugga is i det. Sen eftersom alla, ursäkta mig, idioter bunkrar upp med ris. Så finns det ju typ inget vanligt ris att köpa i affärerna. Så jag har köpt havreris som jag ska testa nu. Hoppas att det är gott. Men jag blev rekommenderad det av en influencer. En vegan influencer som jag följer. Och sen sallad på det också. Och ett glas med saft.
Och då drar vi igång träningen med världens bästa boppen. Och vi värmde upp här på några bommar. Först bara kände att jag fick igång en bra galopp där han var snärtig och ändå ihop och fin i kroppen. Och han kändes verkligen som en hel häst större delen av passet idag. I Grästorp vet ni att jag sa att det kändes som att han var nästan två hästar. Att han hade en framdel och en bakdel. Men idag kände jag att jag kunde hålla ihop hela paketet. Ja, större delen av passet i alla fall. Och jag tycker att vi får väldigt fint flyt hela tiden. Vi kommer fram bra till hindren i bra lägen. Och det kändes liksom väldigt okomplicerat. Här är det faktiskt en väldigt svår vinkel och sväng upp till det här lilla blockhindret. Vilket inte riktigt syns. Men det var faktiskt väldigt klurigt och roliga grejer att hoppa fram på. Och såna här övningar är väldigt roliga att rida med boppen eftersom han är ganska så okomplicerad och gör såna här grejer väldigt fint. Något som vi gjorde också på träningen var att vi hoppade mycket på böjt spår, vilket han också gjorde väldigt bra. Flyter på väldigt fint där på sex språng mellan hindren och han är med mig väldigt fint i svängarna. Det är ju något som vi har haft lite problem med nu efter att han har ridits igång igen. Men inga problem alls den här träningen och det känns som att han bara blir bättre och bättre. Och med boppen så tänker jag alltid väldigt mycket på att jag driver honom framför skänken och sen så fångar jag upp det i tygen. Och det är ju för att han är ju väldigt stor och lång och kan lätt bli lite framtung. Så om inte jag jobbar honom liksom hela tiden i princip för mina hjälper så blir han lätt lite slarvig, vilket man kan se här. Där blir han liksom lite lång och framtung till det hindret. Och sen så här har vi då två hästar istället för en, kan man säga. En bakdel och en framdel. Men jag tycker ändå att jag löste det bra och fick ihop honom och igång honom bra till den här linjen istället som han hoppade bra på. Så det var bra korrigerat tycker jag. Nu den här banan kändes superbra verkligen. Kommer fint här. Får bra flyt. Även väldigt fint flyt här på de här sju sprången till oxen. Kommer helt perfekt på den tycker jag. Och sen så avslutar vi med nästa linje där jag också tycker att vi kommer helt perfekt. Och vi får så himla bra flyt. Och jag bara sitter och ler för att han är så himla härlig att rida. Han ger en väldigt mycket självförtroende. Även om jag som ryttare måste rida väldigt mycket. Och den största skillnaden egentligen mellan boppen och Bella i hoppningen är att Bella hon är lite mer självgående. Hon vill verkligen klara hindren felfritt medan man mer behöver hjälpa boppen att klara hindren felfritt. Så ibland kan det kännas som att jag rider bra och han river ändå. Men så är det inte med Bella utan ifall hon river då vet jag att jag har ridit riktigt jäkla dåligt så att säga. Så de är lite olika där. Bella har lite mer motor och energi. Men samtidigt så tycker jag att boppen är väldigt rolig att rida och jag tycker att min ridning kommer fram bra på honom. Och det är ju för att jag har ridit honom i 10 år så jag känner mig så hemma på honom och jag var jättenöjd. Då var dagens träning slut och jag är så himla nöjd med boppen. Det kändes mycket bättre än i den förra vloggen som ni fick se. För då var han väldigt trött kände jag. Väldigt lång, jag hade svårt att hålla ihop honom. Och han kändes lite mer som två hästar än en. Idag fick jag mycket mer känsla. Jag kände att han var ihop mycket mer i kroppen. Han var smidig. Och jag har red bra för det mesta också. Så jag är supernöjd. Alltså, han är så rolig nu. Det är så härligt att han börjar komma igång ordentligt igen. Men hörni, det var allt för den här vloggen. Glöm inte bort att prenumerera på kanalen om ni gillar våra videos. Och spana också gärna in vår podd som heter Systrarna Älvstrands hästpodd. Ni hittar den där poddar finns, till exempel på Spotify, Podcaster och Acast. Hörni, nu så vill boppen hem. Så nu säger vi hej då. Ha det gött!